Yes. Har hoppat in i en Legacy 2 man. Verkar ju populärt. Med Spiral Tide idag också. Jag har gjort en liten min... Nej. Ska vi se, nu ska jag hoppa ut för detta är fan fel lek jag hoppat in med. Ska vi se här. Jag gjorde en liten förändring på leken igår. Legacy... Vad fan är jag nu? UG spelade där. Jag har gjort en liten förändring så jag splashar grönt för Hunting Pack som alternativ till Wincon. Och tre krossangrepp för att hantera counterbalans. Nu ser det ut som att det är någon som vill spela så vi hoppar in. Det här ser ju ut som en bra hand. Massa cantrips. En kontring, lite av kombon. Motståndare som börjar mulla. Tror vi att vi kommer behöva en kontring till. Immersion scrollen vill jag ha för den kommer jag kunna göra om till en high tide. Jag tror fan vi behöver en kontring till. Ska vänta med att spela den här tills jag har tre länder i spel. Eller så kommer jag inte spela den alls, det är om jag vill ha en turn. Jag kan ta en high tide till i och för sig. Typ, spel high tide, spel immersion. Nej, jag behöver en turn bara till det också. Vi får väl se. Goif, nej, Bob. Jaja. Bob sas skit i... Vi gluttar lite till den. Nästa runda tänkte jag gå av. Om inte han spelar ett Wasteland. Ja, de håller på att bygga om fasaden här ute också. Så, man skulle kunna tro att det är industri som spelas, men det är ingen musik just nu faktiskt. Bloodbrain, ja. Thoughtseize, den där är ju bra kontra. Slå för 5. Jag vänder den till turnabout. Kommer jag. Två månader över efter jag spelar min tide eller tidsspiral.
Och så kommer jag framförallt ha... en storm mer. Han ville inte skopa. Det var ju synd. Upp lite. Frågan är varför han inte har F6-sat, för det ser inte ut som han har gjort. Meditate. Spelar lite fler meditate och sånt än vad Truck gjorde när jag pratade med honom om hans lista. Jag förstod det som att han spelade lite mer kombo-orienterat än vad jag gör. Alltså att man vill komba tidigare. Kanske han kan svara på i kommentarsfältet sen, för det tror jag han kommer. Jag tror han kommer titta på denna. Här 46 kort kvar i veckan. Jag kan väl hämta en se den här 5, 10 och sånt där. Så 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 3 kvar. Nej. Ja, hämtar väl en turnabout. Då behöver jag egentligen bara storm. Kan man fråga sig hur mycket motorn han sitter och svär över att han hatar och spela mot jävla patiensläkare. Som han behagar visa mig leken också. Minus 7. Det gjorde han inte. Den är inte så bra med sådana som honom. Och High Tide vill jag gärna ha en i brädan. När jag möter läkare som jag tror kan bräda in Surgical Extraction. Nu är frågan om jag ska bräda in Flustrarna. För att hantera hans ryck och hymnar och sådär. Eller om jag ska ta in en Fluster, en Snap kanske. Jag skulle kunna ta in en Echo and Truth istället. Fan, snabbt får det bli. Bara kontringar och en wish. Jag spelar ju 11 cantrips. Läkande. Drar jag en tidsspiral så kan jag göra om den här till en High Tide. Det verkar för tråkigt. Där hade vi i alla fall lite cantrips. Klart att du ska få ett vatsis sen. Bobbas, det är klart att du ska ha en bob.
ju nog vänta med brainstorm dock. Nu är frågan hur nära mig själv med den där. Finns någon viss risk? Jag kan börja med brainstorm och se. Kunde du låtit de här två, eller gömma dem och sen låtit gymna så. Nej. Tror jag bättre att gymna mig själv på det viset. Inget tryck nu. Choke. Hoppas han spelar den. Hoppas. Kom igen, spela choke nu. Han gör ju ingenting. Yes. Ha! Ingen hymn och ingen dress nu bara. Fan vad gött. Han har bräddat in rappar. Ja, det hade han. Då har jag nog nästan förlorat den här dock. Jag hoppas på att han dör på sin bob. Fast den här ger ju två liv i rundan om skulle ha så. Nej, han har inga gubbar i grön. Han tror jag heller. Ett bättre Excella High Tide eller tidsspiralen. Ja, han exhalar bara översta kortet. Nu är ju frågan vad som kan döda honom nu. Jag tror inte det är något. Turn. Om jag drar turnabout nu. Och han drar typ två och sen gör tre skada på honom. Ja, kanske
annat som kostar 60 läkare, jag vet inte. Gött att han tror att jag spelar nåd i alla fall. Nu kan nog en Echoing Truth vara bättre, med tanke på choken. Frågan är inte två bounce bättre. Nej, hans ryck är det farligaste. Spela waste-läken. Ja, jag vill mulla. Och då sätta på någon form av musik. Alltså hela kombon när jag behöver dra typ tre länder. Jaja. Kanske borde mullat den. Mörsen scrollar nog till botten för att jag behöver inte hämta någonting. Det skulle kunna varit en kontring möjligtvis, men jag drar hellre ett land liksom. Shamanen, okej. Okay. Med redden, men ja. Ja, ja, man kan ju vara retard också. Ah, sir, gickel, nam nam. Man kan ju wish över det. Ja, nu ser det ju surt ut alltså. Men det tänkte han se åt det i alla fall. Det är gött. Fattar inte varför han bara tar överst. Han borde ju ta sånt som han inte vill att jag ska dra. Vi ser om han har en reb till den.
Det hade han. Ja. Ja. Då var han.